Då är vi tillbaka i fredagssoffan här på Stadskansliet och jag heter Janne Persson och jag är kompetenssamordnare här på personalavdelningen. Ja, vi har ju varit ute på äventyr här nu två fredagar. Och en gång hade vi en mikrofon där jag inte hann med riktigt då, till min gäst och det hördes väl inte allt som skulle höras på den sändningen. Och sen i förra veckan så hade då Göran köpt en adapter till den här mikrofonen. När vi filmar med iPad då. Och då blir det väldigt bra ljud. Så då skorrar det i era högtalare säkert. Och det är ju så att vi har ju ingen medhörning när vi filmar med iPaden. Och det blir lite knepigare då. Nu så är allting på plats. Och vi sitter i våran goa soffa här. Och Göran har headsetet på sig. Och hör vad jag säger. Och ser till så att det blir bra ljud. Ibland är det faktiskt lite sämre ljud tack vare den utrustningen man har i sin dator då. Så att om du tar hörlurar och lyssnar på sändningen eller lyssnar på någon annan dator så kan det ibland bli bättre ljud då. Vi jobbar ju med enkla medel här. Det är då Göran Björklund och Marie Ingvarsson och jag här. Vi försöker att sprida kunskap om olika medarbetares verksamheter i Borås stad då. Så att det är små medel, men vi tror att det ändå har en nytta och det har en funktion att fylla det här lilla programmet då. Idag har jag med mig en representant från samhällsbyggnadsförvaltningen då och det är ju en väldigt mäktig förvaltning detta. Ni såg säkert Thomas Rossing i lokalpressen här gick ut och sa att de här fina målningarna som man målade förra veckan kanske inte får bygglov så att de får målas över då. Vi får väl se hur det går. Den här mäktiga medarbetaren, du heter... Kristina Axelsson. Kristina Axelsson, ja. Och du jobbar då på den här samhällsbyggnadsförvaltningen. Hur stor är den? Hur många anställda har ni där? Jag tror att vi är ungefär 70 pers. Mm. Något sånt. Ja. Och då är det uppdelat i bygglov bland annat. Vi har en bygglovavdelning, vi har ett lantmäteri, vi har en kartavdelning, mätavdelning, markavdelningen och sen är det vi på plan också. Ja, just det. Planavdelningen, ni är en 10-12 stycken där? Ja, vi har lite extra förstärkning nu för tillfället så vi har ganska mycket tryck att få fram planer. Ja, men det är runt 10. Ja, det var ju någon... Ja, just det. Det händer mycket på er förvaltning. Ja, det gör det. Det är mycket tryck för att det byggs mycket och industrimarker och grejer. Det här är ju via det ligger i erat också då, va? Eller? Ja, ni har lämnat det. Nej, men nej. Vi håller fortfarande på att ta fram nya industriplaner i Viared. Så att, både Viared har vi mycket att göra. Vi har också väldigt mycket förskolor eftersom Borås har växt så mycket de senaste åren. Och då blir det mycket för oss att göra och försöka få fram bostäder och förskolor men också arbetsplatser. Mm. Så att det har att göra. Och en planarkitekt går i skola då naturligtvis för att bli planarkitekt. Var har du gått i skola? Jag har gått i skola i Karlskrona på Blekinge tekniska högskola. Okej. Och läst någonting som heter fysisk planering. Ja. Det är många på avdelningen som har gjort, men vi har också folk som har läst på Chalmers och vi har folk som har läst i Skåne på Alnarp, landskapsarkitekter. Ja, just det. Du, är det tvåårigt, treårigt, fyraårigt? Jag har läst 4,5 år. Sen okay. Så har de gjort om utbildningen nu så att nu kan man läsa 3 eller 5. Ja, okej. Okay. Ja, det är spännande. Vad är det bästa med jobbet som planarkitekt? Just nu så är det faktiskt kollegorna, de är toppen. Okej. Okay. Men annars är det väldigt kul att faktiskt få jobba väldigt mycket tillsammans och som vi gör. Vi har ju väldigt mycket remissande med andra avdelningar och vi har mycket med folk som bor i Borås att göra och det är väldigt kul. Mm. Och när känner du att ja, den här dagen blir ju fantastiskt bra. Oftast är det väl att vi har ju väldigt mycket frågor vi ska reda ut i planerna. Och när man har haft ett möte och man känner att man kan bocka av sina frågor. Att nu har jag kontrollerat allt med buller och allt med förorenad mark. Nu kan jag gå vidare och nu kan vi köra på. Ja, okay. Då känns det bra. Ja, just det. Och då arbetar ni tillsammans med andra förvaltningar många gånger också. Så att det är tekniska, ett lagarbete. Ja, tekniska och... Miljöförvaltningen, kulturförvaltningen. Ja. Vi har... ÖP-sidan, de som sysslar med den översiktliga planeringen. Vi har polisen, hyresgästföreningen, ja, posten. Så också. Ja, många missinstanser har vi. Ja. Och Borås stad är en stad i utveckling. Absolut. Ja. Det är mycket byggande. Och
Är det något speciellt som ni jobbar med nu? Du nämnde då förskolorna och industrimark, Viared. Mm. Ja. Det är de stora delarna. Ja. Byggnation, jag menar, lägenheter pratar man också om. Det är också jätteviktigt. Vi försöker ju också jobba med Borås stads vision 2025. Och där handlar ju mycket om att mötas, men också att öka antalet boende i centrum och förtäta stadskärnan. Så att det är mycket, mycket mer bostäder jobbar vi också med. Ja, och då kommer vi till Norrby och det stora projektet där. Hur går det? Rullar det på? Eller? Jo, men vi håller på. Marken där har ju som sagt varit, är ju förorenad, det vet vi ju. Okay. Så att där håller vi på och ska utreda hur vi kan ta vara på det så att det blir säkert att bo där i framtiden. Sen har vi också Götalandsbanan som påverkar, så att det är ganska så mycket saker som vi inte riktigt vet i dagsläget som vi behöver utreda. Så det är långa processer som ni jobbar med? Ja, det är mycket som ska utredas så att man ska kunna säga att det här kommer vara säkert att bo. Så att det är ett... Och jag såg någon folder här som ni hade plockat fram då om stadsbyggnadsvisionen för Nedre Norrby då. Mm. Och här skriver ni om de här tre olika hållbarhetsbegreppen då, med socialt, ekologiskt och ekonomiskt. Och socialt hållbarhet ska man prata om på de här dialogforummötena nu där alla chefer träffas. Mm. Så det satt ju rätt så bra då. Det ligger i tiden liksom, va? Ja. Att man även pratar om den sociala hållbarheten då. Det kan man väl säga att vi i Borås, vi har stuckit ut hakan lite grann och sagt att vi ska bygga socialt hållbart. Mm. Det är ju väldigt många som bygger väldigt bra energieffektiva hus och man bygger väldigt bra när det gäller ekologi och sådana här saker. Men det är väldigt få som får till den här sociala hållbarheten så att det verkligen blir ett utbyte av människor, att man känner sig trygg och att man kan komma till en stadsdel utan att man bor där och känna sig välkommen. Det är väldigt komplext och det är svårt. Ja, det ser vi när vi har jobbat med det här inför dialogforum, att det är en komplex fråga liksom. Ja, det berör ju allt från alltså hur man känner sig i skolan, om man känner sig som en del av samhället. Men vårt fokus är lite hur bebyggelsen kan påverka hur man känner sig välkommen i en stadsdel. Ja, det är ju spännande. Du, kretsloppsveckan närmar sig här också i nästa vecka. Har ni något samarbete i det sammanhanget? Ja, Camilla som var här för några veckor sedan, hon berättade ju om innovationsplattform Norrby. Ja, just det. Och de kommer anordna ett evenemang som vi också är med på. Där vi kommer finnas på Norrby Tvärgata, Norrby Långgata, ute i trafiken för att påverka. Om vi nu vill att vi ska kunna bygga på Norrby och att stadsdelen ska kännas som en hel stadsdel, så måste vi kunna bygga på varsin sida av Norrby Långgata utan att det blir en tydlig gräns. Så att vi kommer att vara ute där och försöka prata om hur man skulle kunna göra om Norrby Långgata eller hur man skulle kunna påverka så att det inte känns som en tydlig gräns mellan gammalt och nytt. Mm. Ja, det kan ju vändas mot också liksom, va? Mm. Så det är en väldigt viktig del som ni har där att jobba med då. Ja, ja, och då försöker vi dialoga om det och försöker få in hur dels hur folk på Norrby skulle vilja jobba med det, men också andra boråsare som kommer förbi och vill prata om stadsutvecklingen. Mm, mm, mm. Och någon utryckning har vi här också, ja. Vi hör det. Ja, sen hade du, jag tror du hade lagt ett mejl till mig om hjärt- och lungräddningsutbildningen. Vi har ju ett stort projekt med Helene Bylov här i stan då. Mm. Har du gått utbildningen eller hur var det? Nej, jag ville ju hemskt gärna gå det. Okay. Men det var ju så många som ville det också. Ja, så. Ja. Nej, jag lägger ut nya dagar här nu i nästa vecka. Då grupper kan samlas på Stadsparksbadet, men även vi har en självinstruerande också, så du kan anmäla dig redan nu på hemsidan. Mm-hmm. Om du vill så kommer vi med paketet till dig, så kan ni gå igenom det själva och sen så köra upp, som man säger då, för Helene Bylov en träff på en kvart efter man har gått igenom det här materialet. Mm. Det är en lite spännande grej. Ja, vi brukar ju avsluta här med väderläget och så. Det är ju en underbar morgon. Det är lite kallt, det är 10 grader bara, men helgen ska ju bli fin. Hör du till dem som har tradition på att gå och rösta på söndagen och sen har du lite kaffe och sitter och resonerar med någon? Eller? Jag har ju fått höra det när jag började jobba i Borås, att man ska klä upp sig och vara fin på valdagen. Jag brukar förtidsrösta faktiskt. Ja, det gör du. Ja, det är många som gör det. Jag hör det utav gänget här nere som jobbar med valet, att det är väldigt tryck på förhandsröstningen. Mm. Det blir en spännande helg. Hur firar du helgen i övrigt? Jag ska faktiskt förbereda lite inför kretsloppet och lite sådana här saker. Ja. Men sen är det ju val, kanske några kompisar på besök. Ja, precis. Vad trevligt.
Vi tackar Kristina och jag ifrån Fredagssoffan och så ses vi nästa fredag.